Uddita Parsvakonasana betyder utsträckt lateral vinkelposition. Det är som en kombination av Trikonasana och Virabhadrasana 2 där du får fortsätta jobba med att öka rörligheten, styrkan i höften och benen och att förlänga och expandera bålen. Från fötterna ihop, sätt händerna framför bröstet, böj lätt på knäna. Gå eller hoppa isär lite mer än en benlängd. Avståndet i Parsvakonasana behöver vara något längre än i Trikonasana och Virabhadrasana 2. Därifrån rotera ut hela höger ben, rotera in vänster fot en aning. Börja med att andas in, andas ut, kom först ner till krigareposition nummer 2, Virabhadrasana 2. Därifrån sätt bakre handen på höften, förläng, sträck ut hela höger sida här och fäll ner, sätt ner handen, fingertopparna i golvet på framsidan av knät. Ta hjälp här med armen, armbågen för att kunna pressa knät bakåt samtidigt som du sträcker det bakre benet. Rotera bålen upp mot taket. Och om det går bra här, sträck över armen upp och sen förläng i linje med örat. Om du inte kan komma ner här till golvet så kan du använda kloss. Du kan använda en kloss eller flera för att anpassa positionen. Det är framförallt din höftrörlighet som kommer begränsa dig här. Och det är viktigt att du inte kollapsar och sjunker ner för mycket i positionen. Utan vi vill behålla förlängningen, expansionen av båren här. Så använd i så fall hellre klossar. Andas in, kom upp. Rotera fram. Och gå eller hoppa in.